Shalom vänner, profetisk uppdatering 23 maj 2024. Och jag börjar med en nyhet som vi alla fick ta del av igår. Norge, Irland och Spanien erkänner Palestina. Hamas uttrycker tack. På onsdagen meddelade Norge att de erkänner Palestina som en stat. Även Spanien och Irland planerar göra detsamma. Israel svarade med att kalla hem sina ambassadörer för dessa länder. Och min kommentar är: skäms Norge, skäms Irland och skäms Spanien. Vi skäms sedan länge för vår förra regering i Sverige. Av detta kan vi konstatera att brott lönar sig, våldsbrott lönar sig i en ond och sjuk värld. Det här är som en belöning för Hamas fruktansvärda massaker och ondska emot judarna, emot det israeliska folket, emot Israel. Det här är att kalla det onda gott och det goda ont som Gud varnar för i bibelordet. Och det är mycket upprörande. Jag är väldigt upprörd när jag läser sånt här, som ni kanske märker. Här är en bild som cirkulerar på Facebook. Det finns 22 arabstater, en judisk stat. 440 miljoner araber emot 7,5 miljoner judar i Israel. 5 miljoner kvadratmeter land i arabstaterna gentemot 0,2 miljoner kvadratmeter land i Israel. Och alla vet säkert att Israel är ungefär samma storlek som Småland. Och detta lilla land i världen vill man dela och roffa åt sig av. Jordanien är redan en palestinsk stat. Så kallad palestinsk, för som vi vet är detta bara en påhittad benämning att kalla sig palestinier av araberna för att försöka att roffa åt sig land från judarna. Från judarnas land. Och det var benämningen som judarna fick, palestinier, av kejsar Hadrianus på 130-talet. När det judiska upproret mot romarna slogs ner. Och för att förnedra judarna så kallades de palestinier. Men det var först efter sexdagarskriget som araberna plötsligt börjar kalla sig palestinier. Det här alltihop bygger på en stor fet lögn. Att dela landet Israel handlar enbart om ytterst ett uppror mot himlens Gud, mot bibelordet, mot Guds ord och Guds vilja. Och vi vet vem som ligger bakom det. Så går jag till någonting helt annat, och det är en artikel i The Christian Post. George Barna identifierar de största hoten som kyrkan står inför. Vi har nått en tid av kristen osynlighet. George Barna, en ledande expert på trender inom kyrka och världsbild, har väckt in några av de största frågorna som kyrkan står inför, inklusive den stadiga minskningen av en biblisk världsbild och minskande oro för andlig bildning. I en tid av kristen osynlighet i vår kultur. Människor har blivit mer själviska, kyrkor har blivit mindre inflytelserika, pastorer har blivit mindre bibelcentrerade, sa han. Och här kan vi ju hålla med denne Barna. Familjer har investerat mindre av sin tid och energi i andlig tillväxt, särskilt av sina barn. Media påverkar nu kyrkan mer än kyrkan påverkar media, eller kulturen för den delen. Den kristna kroppen tenderar att gå ur spåra ur alltså, och bråka om många saker som verkligen inte spelar någon roll. I en större skala är en av de mest oroande trenderna Barna lyfter fram nedgången i lärjungaskap och bristen på solid biblisk utbildning från seminarier. Han kritiserade de vanliga mått som används av kyrkor för att mäta framgång, deltagande, insamling och infrastruktur,
som han betonade inte har mycket att göra med Jesu uppdrag. Du får vad du mäter, hävdar han. Så om du mäter fel saker kommer du att få fel resultat. Pastorerna mäter utifrån 5 saker. 1. Hur många människor som kommer. 2. Hur mycket pengar de samlar in. 3. Hur många verksamheter de erbjuder. 4. Hur många anställda de har. Och 5. Hur många kvadratmeter kyrkan har byggt ut. Jesus kom inte för att bygga institutioner, han kom för att bygga människor, eller uppbygga människor. Och vi ser den modellen i hans liv. Han ägnade tjänstedelen av sitt liv åt att investera i individer. Och det är vad var och en av oss som är Kristi efterföljare behöver göra. Vad jag ser nu är att vi kommer till den plats där den typiska amerikanen inte kommer att ha någon i sin inflytandekrets som har en biblisk världsbild. Du kommer inte att bli påverkad av Guds sanning. Konsekvensen av det är att eliten i vår kultur kommer att ha möjlighet att stänga av andlig frihet, betonar han. Vi kommer inte längre att få gå i kyrkor. Vi kommer inte längre att få köpa och läsa biblar. Vi kommer inte längre att få tala offentligt om vår tro. Varför? För allt går tillbaka till att lärjungar inte gjorde lärjungar. Så detta är vårt ögonblick. Antingen kommer vi att stå upp eller hålla tyst. Och Google översätter faktiskt här, antingen kommer vi att stå upp eller hålla käft. Och jag skulle föreslå att vi står upp. Slut citat. Att vi står upp är väl inte kanske bästa översättningen här, men det här som han menar är ju att vi behöver ta tag i detta val. Så jag kan inte rekommendera denne George Barna för jag är inte insatt i vem han är, men jag tyckte den här artikeln var talande och bra och vi ser ju samma mönster i Sverige som i USA. Så kan man väl säga så att inte kunna gå i kyrkan, det kanske inte är någon större sorg över det. För till exempel en kyrka som samarbetar med katolska kyrkan och katolicismen som inte bygger på Bibeln, det kan ju göra detsamma för oss som tror på Bibeln och vill hålla oss till den sunda läran och Guds ord och Guds evangelium. Till sådana kyrkor skulle jag naturligtvis, eller vi, aldrig gå ändå. Och här är det Bibeln som är viktigast och Bibeln som avgör. Vi vet att katolska kyrkan tyvärr att många katoliker är vilseledda. Katolska kyrkan sätter traditioner över bibelordet och därför kommer man helt vilse i katolicismen. Och vi önskar naturligtvis att även katoliker ska börja läsa Bibeln själva. Sunda bibelöversättningar och komma till insikt om sanningen och bli på nyttfödda och frälsta istället. Detta kommer ju naturligtvis att tonas ner i det samarbete som pågår idag och den ekumenik som pågår. Om vi går tillbaka till 1990-talet så kom ju Bill Hybels och sålde sitt koncept med cellkyrka och G12. Och det var kanske då som avfallet satte fart på riktigt. Och sen har ju då Rick Warren, globalistagenten, gjort väldigt stort inflytande i samma riktning. Strax senare kom också NFU, naturlig församlingsutveckling, med sina stendöda punkter och siffror och statistik. Och efter det har den ena negativa trenden efter den andra följt. Bland det värsta har vi idag NAR, Toronto, Pensacola, Lakeland. Här ingår både Hillsong, som allmänt kallas pengamaskineriet, och New Age-kyrkan Bethel Church. Ingår i NAR alltså. I allt detta så är det tillväxt som är mantraordet, skulle man kunna säga. Tillväxt till varje pris. Som i princip har blivit en avgud där allt räknas i siffror, antal och mängd.
Och det är precis de här 5 punkterna som George Barna tar upp faktiskt. Vad det egentligen handlar om är att lägga ner sitt liv för Jesus. Och det är det bästa valet en människa kan göra. För när vi låter Gud ta över allt, då ger han urskiljning, han ger klarsyn och vi får leva i bibelordet. För Guds ord är levande och verksamt, säger Bibeln i Hebreerbrevet. Och på Guds viljas väg får vi vandra in i det som Gud har förberett för oss var och en. Vägen är smal och den kommer alltid att vara det. Men det är på den vägen som löftena gäller. I Guds tid och på Guds sätt. Vi ska bara vara trogna i det lilla. Det är vad Gud vill se hos oss. Villighet att följa Jesus som hans lärjungar. Då får vi vandra in i löftena. Det går aldrig utan kamp, det vet vi. Och det är svåra passage många gånger, men Jesus har lovat att hjälpa oss genom alla svåra passage. Och allt som vi möter, allt som vi måste gå igenom. För det ingår i Guds plan och då har det alltid ett gott syfte. För det som i sig är svårt och jobbigt och inte är gott i sig så att säga, så använder Gud allt för sina goda syften. Och det är det som vi får räkna med. Och vi kan be den bönen som jag fick för många år sedan av den helige Ande. Men när jag stod inför sånt som jag tyckte var fruktansvärt sårande, smärtsamt och jobbigt och svårt i Guds vilja. I tjänst för Gud. Och så kom det så tydligt i mitt inre: bed om att det för dig närmare Jesus. Ja, jag behövde inte få svar på alla frågor. Jag behövde inte förstå allt som hände. Det enda bönen som jag behövde, det var just den. Bed att allt detta för mig närmare Jesus. Då blir allt bra. Då leder det alltid till något gott. Första mötet, när Gud ledde oss, Janne och mig, ut i den tjänsten som resande förkunnare, eller som man brukar säga resevangelister, i det som han hade visat och talat till mig 7 år tidigare. Då vid första mötet när vi åkte ut kom en äldre man fram till oss och sa något som har följt oss i alla år. Och han sa så här ungefär: jag har bett för er idag och Herren har talat till mig. Och han har sagt att jag ska hälsa till er att ni ska bara predika det jag lägger på era hjärtan. Resultatet tar jag hand om, säger Herren. Resultatet tar Gud hand om. Vilket budskap! Så befriande. Och det som jag sa har följt oss i alla år. Att inte se på resultatet, att inte försöka räkna eller bara se det som syns för ögonen, utan lämna resultatet åt Gud. Det tar han hand om. Vi är bara kallade att göra det Gud kallar oss till, var och en. Det gäller dig också, som lever för Jesus och som vill tjäna honom. Lämna resultatet i Guds hand. Det tar han hand om. Gör bara det han kallar dig till, det han leder dig till. Så tar han hand om resultatet. Det står ju så här i första Korinthierbrevet 3, där Paulus skriver att han och Apollos, de hade olika uppgifter och vi har olika uppgifter i Guds rike. Men så säger han: varken den som planterar eller den som vattnar betyder därför något, utan endast den som ger växten, och det är Gud. Härligt, va? Det hänger inte så mycket på oss. Vi gör det Gud kallar oss till. Vi får så eller plantera, som det står. Vi får sprida Guds evangelium. Och vi får vattna. Vi får uppmuntra, uppbygga, kanske korrigera. Men växten, det är bara Gud som kan ge. Växten ger Gud. Och det är han, den enda, som betyder något. Varken den som planterar eller den som vattnar betyder därför något. Det är inte oss, det är inte vi som är de viktiga. Vi får tjäna Gud av nåd. Men endast den som ger växten.
och det är Gud som betyder något. Han betyder allt. Nu tillbaka till nyheter då. Och här kommer en video med en messiansk Jesustroende jude, David Tal i Israel. Och han tar upp det som senaste som händer där nere. Och han kommer att läsa här Jesaja 5 och vers 20 till 24. Och den texten lägger jag upp så ni ser den på svenska när han läser upp det här bibelordet. Och så är det ju svensk text på den här videon. Och det får räcka så för idag. Och jag önskar er en fin dag, Guds välsignelse och shalom. The West has accepted evil. Or many people in the West. I got to be careful not to put a blanket. But many people in the West have accepted that evil is just another facet of the difference between people. That evil is just another aspect of what makes a person. That evil is basically just another aspect of diversity. And that evil can be accepted, that evil can be negotiated with, that evil can be part of our life. You know that there are some things that you cannot allow to become a part of your life. This is David Tal. This is the Balagan Connection. And if you can hear the background, you know that I'm in Israel right now, literally still standing on a tel in ancient Jaffa. Behind me is the city of Tel Aviv, the Mediterranean Sea. For many, many years, people have been living up here. This tell is mentioned in the book of Joshua. This tell is mentioned in the book of Jonah. This is mentioned in the battles of Napoleon Bonaparte when he came to conquer this area in the name of Christendom. And this tell was fought for in 1948. I mean, this is everything that Israel is. But when this old city on top of this tell got too crowded and too hectic and too much of a balagan, back there over there, what you see in the background, somebody built a new city, a new tell. What you're looking at is the new hill or Tel Aviv. This is Israel. And you can hear the call to prayer in the background. You can hear the church bells maybe ring in a couple of minutes. But I'm here to talk about something else that is happening, and that is this growing tendency that I see in different places in the West. Colleges, media, in the left-hand part of the political fence to say, well, evil is just another aspect. It's another type of resistance. It's another way for people to express their feelings. And that is completely wrong. And while I'm putting this together, editing this clip, a passage from the book of Isaiah came up, and I think this is very relevant to what we're talking about right now. This is from Isaiah chapter 5. And if you go to verse 20, here's what Isaiah says very clearly. Woe to those who call evil good and good evil, who put darkness for light and light for darkness, who put bitter for sweet and sweet for bitter. Woe to those who are wise in their own eyes and clever in their own sight. Woe to those who are heroes at drinking wine and champions at mixing drink, and who acquit the guilty for a bribe, but deny justice to the innocent. Therefore, as tongues of fire lick up straw, and as dry grass sinks down into the flames, so their roots will decay, and their flowers will blow away like dust. For they have rejected the law of the Lord Almighty and spurned the word of the Holy One of Israel. What we are seeing here is a rejection of the biblical truth, of the Judeo-Christian creed that Western civilization has been built on. And Isaiah is very clear. Woe to those who call evil good and good evil. That's how it connects. And like in other cases, evil has taken root in Gaza. And you and I both know that if you allow evil to grow, it will feed on itself. And when it feeds on itself enough, people buy into it. And when enough people buy into it, it goes, like we say today, it goes viral. And that's what's happened in Gaza. Israel understands that.
And after October 7th, we realize that we have appeased the evil. We have cooperated with the evil. We have accepted the evil, even though they said they were evil. They said they were evil again and again. We have allowed it to fester and to grow in Gaza until it exploded in our faces. And Israel is going into Gaza to finish off what we should have done a long time ago. Israel is on the verge, or actually started its excursion into Rafah. And I want to talk a little bit about what's happening so you get a little bit of picture. Here's the Gaza Strip. You can see it, I don't know, one of these sides behind me. We'll see where that goes. Okay, and you can see it's a strip of land. And Israel actually has entered the Gaza Strip from the north. And over the last couple of months has cleared out the Hamas elements in the northern part of Gaza, in Gaza City itself, and in Khan Yunis itself, and is now actually posed to push the final act into the city of Rafah that is literally on the border with the Egyptians. A couple of words about how this is happening, and I want to talk about how and why. Let's talk about the why first. You understand we have to go in. 1,200 people that were mass murdered by them in there. It is crazy. We have to go in there because that's where Hamas's military structure is. And if Hamas comes out of there and survives, it's just going to happen again. We have to go in because we have to finish. We have to free the hostages. 133 Israelis, not only Israelis, by the way, some of them American, are in terrible conditions in there. You can't just leave them in there. So a lot of people say negotiate, and we've been trying to negotiate for the last 4 months, but Hamas is not negotiating transparently, is not negotiating truthfully. And the last negotiation blew up mainly on 2 accounts. One, because Hamas says we want this war to end, and we want this war to end with us standing here and saying we won. And 2, we will return the hostages, but we're not even telling you if they're alive or dead. And that is unacceptable to Israel. Israel cannot accept that they're playing with the lives of our hostages. So Israel is going in, and again, it could have been easier. I mean, if the United States and the rest of the world had put pressure on Hamas, or put pressure, political, diplomatic pressure, on the elements that can pressure Hamas, like Qatar, like Iran, okay, Hamas might have felt that it had no choice but to reach an agreement, but no. And what happened is exactly the opposite. The Western world, or parts of the Western world, including, I think to a certain extent, parts of the government in the United States, have decided that they are not like the idea of Israel going into Rafah. They don't want the political, fallout of what's going to happen. They are looking at the victims in Gaza and forgetting the victims in Israel. And as a result of that, they are putting pressure on Israel to let Hamas win. And that is appeasement of evil. And it's only possible because people agree and understand that evil is acceptable. It's like if we understood that what was going on in Nazi Germany, and the government comes and says, okay, let's appease, let's cooperate with Nazi Germany, let's negotiate with them. We can reach some kind of an agreement. We can promise the Germans Poland and Denmark, and we don't have to finish off Nazi Germany. And everybody knows, especially after what we know what happened, that when you appease evil, it grows and festers. And the United States government, for all kinds of reasons, has decided to appease Hamas and to put the stops on Israel and to throw Israel in many ways into a very problematic situation. Now, again, that means that we have no choice but to go in. And that's what's happening now. And I want to talk about how Israel is going in. First thing, we are going to try to minimize as much as possible human suffering inside Gaza. We've opened up corridors out of Rafah to move to the beach area where, first of all, they will be safer, and second of all, everybody who moves out, it'll be easier to supply them from the sea. And why to supply them from the sea? Because all of the humanitarian aid that is coming in through the different crossings is being either hijacked by Hamas, is being destroyed, or is not being used in the way that we would like it to be used. So if we can directly feed them from the sea, we have solved the problem. Another thing that Israel is doing, it's doing this very carefully. It's very careful because I don't know if you notice, and here, look at the map. We've gone in first to the border between Egypt and Rafah. And here's the thing.
Egypt has been making a lot of noise about Israel not cooperating with Egypt. But I need you to understand that it's more talk and noise for their inner politics than it is, because Israel went into the border between Egypt and Rafah to take control of the connection between Rafah, which is on the Israeli side, and Rafah, which is on the Egyptian side. What we're doing is making sure that the Palestinians don't go into Egypt because Egypt doesn't want them there. We're doing the Egyptians a favor. We're doing it quietly and we're doing it diplomatically. And when you see the map like this, you know exactly what we're doing with this. You get an understanding. So we're being very careful and we're being very diplomatic. Now, the world's going to make noise. The Arab world's going to make noise because they need to make noise for their own population. But everybody's waiting for us to finish off Hamas. We're going to do it diplomatically. We're going to make it quiet as much as we can. We're not making noise. We're not saying this is what we've done. I don't know if you noticed, but Israel's turned down the amount of news that is coming out of Gaza. We're not showing pictures of Palestinian prisoners being stripped and led through the streets. And we're going to make this happen as quietly as possible. That is the situation in Gaza. I hope this gives you a little bit of an understanding about what's going on. I hope this gives you a little bit of an understanding what's taking place. And here's something I need you to understand that is happening in the background. In the background, the United States of America has made a document, we hear, an agreement with all of the Arab nations that basically throws Israel under the bus. Basically says, ceasefire, reach an agreement. And the way I tend to see it, and you might have heard me say this before, the world is offering Israel a big carrot in order for us to be able to have to swallow the fact that Gaza is going to stay in control. Another big carrot that they're offering is normalization with the rest of the Arab world. Let's solve all the problems in the Middle East, peace on earth, and, you know, and goodwill to everybody, because we all need to take care of the Iranians, which is great. But if you give the Palestinians a nation as a result of slaughtering 1,200 people, you're going to tell everybody in the world how to get concessions from the Western world, how to get concessions from Israel, and how to get concessions from America. And no American will be safe again. I need you to understand that when this happens, we are putting a crosshairs. We're putting a political value on kidnap and murder of everybody in the Western world. That's crazy. It's horrific. And people don't really understand. And again, we're getting appeasement and acceptance of evil in a way that we've never seen before. So that is the backdrop of what's going on. The next couple of days we're here. We're here. In the meantime, in the north, Iran is slowly turning up the fire. And the Hezbollah has been firing more rockets. It's been shooting more, sending more unmanned aircraft. Again, we're keeping it localized in the north. It hasn't gone across the borders into other areas. But again, there's a hot cold war going on, meaning we're not at full declaration of war, but Iran is keeping it on the fire. And if you know anything, that can't continue very long either. And in the outer areas, there's a feeling that Iran is getting itself ready for a bigger struggle, for a bigger war that comes or doesn't come, depending on a lot of different things that are going to happen. So that was an update of the situation. That was an understanding that evil cannot be appeased. It needs to be rooted out. That was the situation that you need to understand is happening right now. And you have to understand the political, the diplomatic aspects that are going around, which are going to try to allow Hamas to come out of this standing up and basically make Israel swallow something that no nation actually should swallow. And on a personal level, for me now it's personal. This is my nephew Sean. He's in there right now. So I want you to add that to all the things that I need you to pray for. I need you to pray for wisdom in leadership all around the world. I need you to pray for wisdom in the Israeli leadership. I know it's hard to say, but I need you to pray for wisdom in your leadership, in the leadership in the administration of the United States of America. I need you to pray for all of the soldiers that are in there.
for wisdom on a tactical level and a strategic level, and even a lot of wisdom in a war situation is this crazy. And I need you to pray for my nephew Sean. His second daughter was just born a week and a half ago. Pray for him, use him and as a representative of all the Israelis that are in this right now, and pray for us.